Att bli erkänd som uppfinnare kan man fråga om vem som kommer först. Vinnaren kommer in i historieböckerna. Förloraren faller i glömska. Bankdirektör Albin Norman på Sankt Paulsgatan 31 ska ordna en bal. En alldeles speciell bal. Vi kommer snart att uppleva någonting som är... Bland gästerna är spänningen olidlig. Vi kommer att få dansa till... Det är som väntan på nyårsaftonens fyrverkeri. För här i balsalen ska man för första gången i Sverige belysa dansgolvet med det allra senaste, nämligen glödlampor. I detta ansikte kan man ana en blandning av längtan och lycka. Det är elektroteknikens första år. Och allt är nytt och spännande. Han heter Jonas Wenström. I ungdomsåren har han drabbats av en sjukdom som gjort hans överkropp förkrympt och hans hälsa svag. Under hela sitt liv har han nära kontakt med sin far. Det är tillsammans med fadern som han sitter vid läslampan och skissar på sina uppfinningar. Han hade många idéer. Tröskverk, mjölkseparatorer och elektriska malmskiljare. Sina skapelser gav han olika namn som grytan, bikupan och sköldpaddan. Men elektriciteten är hans passion. Många gånger är konkurrenterna inte ens medvetna om varandra utan arbetar i tysthet var och en för sig. Ofta är det slumpen som är avgörande. Så var det för mannen som kom att kallas den svenske Edison. Redan 1878 vill han ersätta båglampornas kolstavar med finfördelat kol. Edison arbetar med en liknande idé. När Edison år 1879 kommer med sitt patent på en glödlampa baserad på glödande kolremsor skriver Wenström med bitterhet. Det var med blandade känslor jag mottog beskedet om Edisons senaste uppfinning. Visserligen var det glädjande att se att min idé var genomförbar. Men nedslående var naturligtvis att jag ej varit i tillfälle att utföra min uppfinning. Trots sin bitterhet vill Wenström gärna träffa mannen som bestal honom på äran och blev kallad glödlampans fader. När den till hälsan svage Wenström ändå vågar sig på en resa till Amerika är det framförallt för att träffa Edison. I ett av de första breven till sin far skickar han den här bilden på sig själv tillsammans med sina amerikanska vänner. Edison finns inte med på bilden. När Wenström besöker hans laboratorium är Edison uttröttad efter en lång arbetsdag och ovillig att ta emot besökare. Men Amerikaresan gör ändå starkt intryck på Wenström. Så här målande beskriver han Frihetsgudinnan, belyst av elektriska lampor, när fartyget lämnar New York. I facklan vore starka bogslampor satta, vilka sken på långt håll tädde sig som en särdeles ljusstark stjärna. Och på nära håll belyste omgivande föremål och vattnet, i vilket det bildade en vacker ljusstrimma. År 1882 genomför Wenström ett av sina mest berömda experiment. Platsen är Örebro, närmare bestämt Engelbrektssons kvarn. I veckor har Wenström dragit ledningar och installerat maskiner. Till isolering har han använt gamla vävritningar från sin fars kontor. Hans nya uppfinning, en dynamomaskin, ska få kvarnen att lysa med elektriska glödlampor.
Till sin hjälp har han verkstadsarbetaren Relin. Kvarnägarens son berättar. Försöken att få motorn att lämna ström pågick i veckotal utan resultat. Min far började bli trött på allt. Slutligen gav han sitt ultimatum till Jonas. Om inte ljuset brinner nästa måndag 12:00 vid midnatt, då får du plocka ner din motor och fortsätta på någon annan plats. 12:00 gick min far vresig i hågen hem till sig. Jag hörde ryktesvis att Jonas grät när även han lunkade hem. 10 minuter därefter strålade kvarnen i den vackraste belysning någon människa dittills sett. Vad hade hänt? Jo, när Elin blev ensam i kvarnen började han fundera över kopplingen. Helt resolut knäpp han av tråden och så skedde det. Men vad hade hänt om Relin inte hade funnits på plats och knippit av tråden? På det här fotografiet är Relin mannen i mitten. Vad tänker han på när han tittar bort från kameran? År 1889 söker Wenström ett nytt patent. Han har utarbetat ett system för överföring av växelström på längre avstånd. Men tjänstemännen på patentverket dröjer. Patentet beviljas först ett år senare. Tysken Mikael Dolivo Dobrovolski hinner före. I augusti 1891 demonstrerar han en fungerande växelströmsöverföring i Frankfurt. Wenströms öde är tydligen att alltid komma tvåa. Och hans besvikelse kan man ana när han skriver om det som blev hans allra sista uppfinning. Det var en sorglig besvikelse att höra om Dolivo-patentet. Om jag hade bott i USA med alla där tillgängliga resurser skulle detta olyckliga för sent inte ha inträffat. Till sist bygger han Sveriges första kraftöverföringslinje från Hällsjön till Grängesberg och lägger därmed grunden till storföretaget ASEAs framgång. 3 dagar innan arbetet är slutfört dör den svenska Edison.